Där är de iväg. Snabb ut nummer 4, April Love. Ny ledare. Här kom mot täten i första kurvan nummer 8, Alfrida Palema. Sedan följer som nästa häst nummer 6, Pyro Rick. Ser ut att få överta ledningen utav nummer 8, Alfrida Palema. Invändet som 3 är då April Love nummer 4. Vi har som första häst i andra spår nummer 7, Crusoe. Första 5, 13 och 8. Då är det nummer 6 på Rick tillsammans med nummer 7 Crusoe som kämpar i täten. Det gör att 7 Crusoe kommer ner i rygg på ledarhästen som blev 6 på Rick. 3 nummer 8 Alfrida Palema. Sen är det längden ner till då i andra spår nummer 3 Doc Neo som invändigt om sig har häst nummer 4 April Love. Vi är på väg fram till 1000 meter. Det är som andra häst i andra spår. Först 1000 meter, 15 och en halv. Andra häst i andra spår, där hittar vi häst nummer 9, Charlie Knight. Där är sedan längre bak 10 som är Piece of Cake. 3 från slutet. Sen följer ryggen på den då 12 Star Grapevine. Men ledningen den har häst nummer 6 på Eurorik. Nu har vi 7 Crusoe i utvändigt ledaren och pressar. Det är ju ett varv kvar. 7 Crusoe pressar och pressar och pressar och vill åt ledningen och är där nu när sista varvet börjar. 6 på Eurorik finns där. Vi har sedan 8 Alfrida Palema. Där är snett på utsidan om den 9 Ville Knight och så följer 10 A Piece of Cake i ryggen på den hästen invändigt i ett andra spår nu. April Love nummer 4, Pacific Hurricane där som femte blir det väl på innerspåret. Vi har dem nu ute på sista bort långsidan. Det har sprungits 2000 meter efter 16 och en halv. Tempot alltså 16 och en halv och leder när de går in i sista kurvan. Det gör nummer 7 Crusoe. Det är någon längd till 6 på Eurorik. Det är sen längden till 8 Alfrida Palema, 3 Doc Neo ut i spåren 10 Piece of Cake och längre ut är 11 She Means Business. Men det är långt fram till ledaren som fortfarande är 7 Crusoe. Den som kan haka på när de kommer in på upploppet, det är nummer 6 på Eurorik. Och så är det 3 Doc Neo som försöker i tredje spår. Nu är vi inne på upploppet och 7 Crusoe leder. Det är nummer 6 på Eurorik som kommer fram närmare och närmare. 7 Crusoe, 6 på Eurorik och så 3 Doc Neo. 3 Doc Neo längst ut i banan här. 7 Crusoe håller berömvärt, men håller han undan? Det gör han väl kanske inte utan 3 Doc Neo, Kristina Wallin.